afton. Det är vi som är Sobsister. Nästa låt heter Wardrobe. Yeah.
så mycket. Och nu har vi den stora äran att presentera kvällens första gästartist, nämligen Patrik Malmros, The Tambourine Man. Thank you.
Nu, mina damer och herrar, har vi den stora nöjet att presentera vår andra gästartist ikväll, nämligen Joakim Lexell! Jaha. Tack så mycket. Det känns som en heder att få spela med det här härliga bandet. Jag tänkte spela en härlig Joy Division-låt. Om ni inte känner till dem så är det bara att gå och köpa hela boxen. Det finns 4 skivor med Joy Division-låtar på den. Festen är inte slut än. Vi plockar in en sann legend. Nämligen Johannes Bah Kuhnke! Thank you.
mina damer och herrar, det var allt för oss. Hoppas ni fortsatt trevlig kväll. Hej då! Vi ska göra vårt bästa för att göra en uppföljning på den här rocktraditionen. Och tänk om vi spelar en låt för er som heter Thursday Night, Mr. Cool.